Gallo-rapporten. Det var namnet på en resolution som Europaparlamentet antog i början av den förra mandatperioden. Den krävde hårdare fildelarjakt och att kommissionen så fort som möjligt skulle få igenom ACTA-avtalet. Isabella Lövin från Miljöpartiet röstade ja till den här resolutionen. Ja till hårdare fildelarjakt. Jag som piratpartist röstade naturligtvis nej. Nu ska vi höra hur Isabella förklarar varför hon röstade ja till hårdare fildelarjakt. Det var ju den så kallade Gallo-rapporten, ja, som du sa nej till då. Och där står ju, när vi läser den så ser vi att det står väldigt tydligt att det ska vara hårdare tag emot fildelare. Det ska vara strängare lagstiftning. Det här sa du ja till. Och det står ingenstans att det ska vara tillåtet med fildelning för privatbruk. Jo, det gör det. Jag vill hävda att det gör det. Vi har läst den idag. Jaha, okay. Det står ingenstans. Okej, okay. Jag minns absolut att det står att för privat bruk så är det tillåtet och att man måste skydda individernas integritet. Men idag, jag menar, det här var 4 år sedan och det var innan vi hade Spotify, innan vi hade iTunes, innan vi hade Netflix och alla de här tjänsterna som finns idag som gör att människor absolut inte har det här behovet längre utav illegal fildelning. Och jag tycker att den här frågan börjar bli överspelad nu. Fast återigen, det här är en rapport. Det här är en rapport som är väldigt, som tar väldigt hårt avstånd från fildelning, som menar att man behöver använda mer av polisiära resurser för att bekämpa fildelare. Det står ingenstans i den att privat fildelning ska vara tillåtet. Varför röstade du ja? Därför... Ni gick till val på en helt annan sak. Ja, men Miljöpartiet står också upp för kulturskaparna, att man ska ha rätt till lön för sitt arbete. Och vad det handlar om här är att hitta en balans mellan att ska man låta författare och konstnärer och andra inte ha någon som helst rätt till sitt arbete bara för att vi har en digital värld idag. Och här har vi stått upp för det. Din partikollega Carl Schlüter, han röstade ju nej till den här rapporten. Ja, men titta på gröna gruppen, hur gröna gruppen röstade. Det var inte så att hela gröna gruppen röstar emot den här. Nu i valtiderna, då är det många partier som vill vara pirater och som säger riktigt bra saker ur piratperspektiv. Men det är en sak vad man säger före valet, det är en annan sak vad de partierna gör efter valet. Röstar du på Piratpartiet, då kan du lita på till 100% att vi kommer stå upp för fri fildelning på ett fritt internet. Vi håller våra vallöften. Rösta på Piratpartiet.